Nu kör vi eller? Ja, okay. Ja, jag vill rekommendera Fotokompaniet för de är guld värda och håller bara på med analogt foto. Kom här, ska vi kolla. Kom här. Vi har de här Holga-kamerorna. 120 film, analogt. Det blir perfekt. Bara visa grejerna här inne. Reko.se, vad rekommenderar du?